Jo, men jag tycker nog att jag har ganska bra koll på vad mina barn gör på nätet. Jag brukar fråga vem de chattar med, vilka appar de använder och sådär, för det tycker jag är viktigt. De är ju lite koll i alla fall, men jag berättar inte allt för dem, vilka jag snackar med och så. Vi har absolut regler hemma för skärmtid, vilka spel som får spelas och att de inte får prata med främlingar på nätet. Det tycker jag ändå vi har varit väldigt tydliga med. Jag tycker inte vi har så många regler hemma. Mina föräldrar brukar chatta om skärmtid ibland, men annars är det rätt chill.